30 seconds left. Clear race spot. Det fattar jag. Håll on. Your duty is not over. Ja, men ni är ju så jävla bra. Fan, vad vackert. Swarm grenade out. Den där. One enemy remaining. Nej! Nej, bara fel! Bara skjut den andra! Nej, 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 nej! Snyggt, Emil! Han är så jävla bra! Alltså, det här är fucking 23-11! Ros3nberg! Tja, la, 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 la!